Hej allihop! Idag, välkommen till min YouTube-kanal förresten. Och idag på Engelbrektsskolan i Borås är det ET-dagen. Så jag är egentligen utklädd till kock. Den här gungan. Jag är hemma hos min kompis. Hon kommer inte visa sitt ansikte så mycket, men idag ska vi göra slime. Vi har börjat hälla i lite lim, men vi kommer behöva lite mer lim. Och glöm inte, idag pratar jag svenska och inte engelska. Så ungefär. Det får inte bli för stort. Så. Men jag tror det var raklödder nu. Nej. Så vi ska testa med bakpulver idag. Okej. Man ser det inte. Ja, skit i det. Vi tar limmet. Hon kommer inte visa sitt ansikte nu. Okej, jag börjar ta bakpulvret. Nej, det kan man inte. Hon undrar om man kan stoppa videon. Nu måste jag ha mer. Vi får ta den här igen. Du kan ju fråga din mamma om du får visa ditt ansikte. Jag frågade hon sa nej. Okej, stopp inte så mycket. Okej, det här räcker då. Så. Och nu är det raklödder. Oj gud. Det här blir bra. Och så contact solution. Gud. Så ungefär. Okej. Det här kommer nog inte bli så bra, jag vet inte. Okej, det börjar faktiskt bli lite slimigt. Oj, gud, jag måste ha nog lite mer linsväska. Får jag blanda? Ja, men om du väntar lite. Vi måste ta den här skeden istället. Åh gud. Kan du ta den här skeden till disken? Den? Ja, den. Okej. Tack. Alltså, oh my god. Det här blir inte bra alltså. Eller... Jo, det börjar bli lite slimigt faktiskt. Okej. Jag tror det är lite mer raklödder. Okej. Oj, det börjar bli fluffigt. Jag kan visa här. Så här är slimet i då. Känns det bra? Ja. Okej. Ska vi köra här? Gud. Jag tror att det faktiskt inte är slime, utan det är liksom bara gigga. Oj. Kan jag få ett papper? Om du kan få en papper. Du pratar så konstigt ibland. Väldigt mycket linsvätska. Okej. Jag tror att det här inte blir så slimigt. Det blir liksom bara fluffigt. Det börjar bli lite slime. Tack. Gud. Jag tror man kanske ska ha lite mer bakpulver i. Okej, så här ser det ut. Ja. Blir det bra då? Ja. Okej, så. Kolla. Nej. Man måste liksom... Det får liksom inte fastna så här liksom. Ja, bra. Man måste liksom forma slimet. Så, bra. Jag tror vi behöver lite mer lim för att göra det lite mer sticky. Åh gud. Så gud. Men snälla. Okej, raklödder. Så. Och lim. Kan du hjälpa till att trycka i då? Det är min pappas lim. Okej, så. Och sen linsväska. Och sen kanske extra mycket bakpulver. Så. Tänk så funkar det här. Alltså jag tror inte det, för jag är inte jättebra på att göra slime. Men... det börjar! Fast det måste liksom bli ihop så här. Så.
typ att när man blandar så blir det typ alltihop. Ja. Nu ser det. Har du karamellfärg? Nej. Okej. Men... Men, oj. alltså, jag tycker så här, köpta slime luktar alltid så äckligt. Men liksom så här hemgjorda slime. Jättebra. Åh, det börjar! Kolla. Kan jag få ett till papper, snälla? Ja, går. Okej. Nej. Okej. Det här börjar bli lite så. Men ändå. Eller? Ser man min face? Nej, det gör man inte. Okej. Tack. En fråga, vad heter du igen på YouTube? Jag säger det sen. Åh gud, det börjar! Jag ska leta efter dig. Åh, det börjar så här bli lite bra. Kanske lite mer. Det ser ut som att den kissar. Åh nej, jag tog för mycket. Va? Ja, jag tror det. Lägg lite mer sån. Ja, jag tar lite mer raklötter. Kolla här alltså. Åh gud. Det där ser inte bra ut. Snälla alltså, kan ni kanske ge mig så här lite tips på hur man gör slime? För jag hittade det här bara på TikTok, tror jag. För väldigt länge sedan. Nicky. Är det så? Oj, förlåt. Med ett stort N. En. Ja, stort N. Jag letade i så många dagar, Nicky. R. Ja, men nej, men kolla här. Men gud. Ops. Så jag... Okej, nu får du inte stänga din dator. Ja, med space. Oh my god, det börjar. Nästan liksom. Åh gud. Nicky N. R. Jag hittar inte dig. Okej, men jag kan testa här snart efter den här videon. Alltså, gud. Så det kanske kommer en part 2 då. Så kolla in min YouTube-kanal. Det ser faktiskt lite ut som slime fast. Det här blir sjukt stökigt. Nicky eller Picky? Nicky. Stora. Nej. N-et ska vara stort och resten ska vara litet. Och sen space och sen ett stort R. Stort R. Nej, jag har fått på kläderna. Har du en hund som en... Oh. Det börjar bli så här lite slimigt. Kolla. Det börjar! Iro, kolla. Oj. Jag vill hitta det. Jag kan visa dig sen. Vänta. Är det någon som ringer dig då? För det första har jag ingen telefon. Men, jo, det hade du. Jag såg i din telefon en gång. Ja, men det, alltså man kan inte ringa min telefon. Varför? Jaha, du har den bara för att spela. Nej, jag har bara den för att visa till de andra att jag har en telefon. Alla på YouTube hör dig. Okej. Hon bryr sig inte. Okej, heter du N? N-I... Vänta. Jag måste hitta bara en Så. Kan man se sen på videon? Ja, det kan man. Så. Och lim. R, heter du så? Ja. Va? Ja.
Har du sökt på det? Mm. Okej, men jag har ett annat namn tror jag. Det kanske inte vad du får fram för att jag har en ny YouTube-kanal. Va? Har du ny? Nej, men liksom. Jaha. Den är ny. Men det här slimet verkar vara misslyckats. Så hej då, syns någon annan gång. Bye!